Och så fortsätter den. Ja. Det här står väl listen, står det. Grönsove! Cable guy! Vi streamar Zelda 1, ja. Du kommer här och klänga! Bara ditt hjärta. Varför kom den? Nu så, det är lite fel i ordningen där. Jaja, det är söndag. Men vi är lediga imorgon. Jag var ledig alla till onsdag. Så det är så. Så nu går vi till 8 nu på något sätt. Ska vi till 8, ja. Man går från 2 och sen. Är det? Jo, jag tackar. Jajamän. Jag skulle egentligen jobbat, det är min helg här egentligen, men i och med att det är påsk då så blir vi lediga. Jag jobbade över igår. Går på skiftet på onsdag igen. Fint som snus. Här va. Kan man inte bränna den här så? Ja, nu har vi ju... Ja, nu kan du ta fram den. Jag tror också att man kan. Nu behöver Matte hålla på... Gå in och ut. Ja, just det. Det är svinbra. Fatt och så. Vanilla hjärtan. Och till stora stygga staden nyss och fixade en ny PS4-kontroll. Fick ut en helt ny när han fick testa. Ja, okej, då hade garanti. Det här är det, man kan inte, man har inte oändlig, jag kan inte. Okej, skiter i det. Ja, du, jag kollade din stream igår, du sa att den var lite konstig. Du och kontroller alltså, det går inte riktigt ihop. Först Switch-kontrollen och sen 8-bit-O-kontrollen och nu... P4-kontroll. Vad gör du med kontrollerna, Grus? Länger du dem i vägga? Jag har inte kontroll över kontroll. Här kan man också spränga. Ja, nu ska vi se. Jag minns inte alls vad 8 är. Ja, den var ju nere där i gröna. Jag väljer att säga att vi kollar. Ser du någonstans man kan spränga eller bränna när vi går här? Till oss. Hojta till då. Ja, men vad bra. Backseat is okay här. Nu är vi typ i tvåan snart. Nu är vi i tvåan, nu får vi titta här. Ska vi ner? Ja, lite fuskkarta här så vi ser var vi är någonstans. Annars så. Det är lite tummar. Man bränner upp Daniel 8. Ja, det gör man va? Det kommer jag ihåg va? Nu tänker jag att jag är där. Där bränner du. Ja. Det är jag nästan säker på. Den ser ju skum ut. Jag fattar inte fortfarande hur många... Nej, den står jävligt skum till där. Level 8, pips! Level 8. Tada! Kiss! Jättekiss! Get the treasure! Alltså jag gillar inte det. Get the treasure! Boom! Måste vi säga... Hej! Hallå! Ja! Hallå! Vem är det som säger så? Jag säger Mario! Ah, ja. Hallå! Men man... Ja, man får be det. Jag kommer inte ihåg hur svår 8 var. Jag för mig fortfarande att 6 är överjävligast. Och sen 9 och hitta. Hitta alla spänger. Ska jag där? Borta var den. Här är någon gång. Riddarna eller något, de är... Ja, de är jag som gör att man inte kan använda svärdet. Frågan är om man kan använda något annat då. Skit.
bara det svärd så. Panik! Oh. Oh, ja. Very good. Alltså, man förlorar inga liv i alla fall. Nej, det är ju tur det. Det har varit överjävligt. Bums! Ja, jag funderar. Jag gav ju min P4 till Julia. Funderar på att ta tillbaka. Nej, låt, hon spelar ju fan ingenting. Nej, men hon använder den till streama. Till streama? Eller, titta på tv. Ja, ah, okej. Okay. Men jag menar, det är inte värre om jag vill spela något P4-spel så lånar jag ett tag och så tar hon en Chromecast så länge. Nej, det tycker jag inte. Eller så kan vi köpa en till P4, så tre. Nej. Där går väl ännu gränsen. Där går gränsen. Hur mycket spel ska vi ha liksom? Då har vi två Switch. Vi har i hushållet nu då. Två Switch, två P4, ett Xbox One och så alla retro. Jaha, vad var det här då? Vad är detta? Det är någon jävla bok. Spela livet. Spela livet. Ja, det kan man nästan tro. Om alla kids ska ha... Ja, Linus har en fyra också. Ja, han kommer väl ha femman sen. Men den blir nog jävligt dyr, tror jag. Ja, för då ska det vara något extra... Ja, senaste konsolen och de satsar lite mer på kraft nu, verkar som att det kommer vara 6000 uppåt, tror jag. I alla fall 5 upp. Nej. Jag tror att man får skriva spännande. Lägg en bomb på hand. Ja, jag ska göra det. Boom! Så ska man göra. Jag får ingen karta då. Nej, men jag vill ha bomber. Jag får nog skrapa spränga här, va? Nästa. Yes! Börjar vi där. Du går in där först. Du har den nyckeln. Ja. Nu fick jag ja, men testa det först. Antagligen, vi måste ju in där så här. Men... kanske en karta eller något sånt där. Crazy Mice. Det är kompass för det. Oh, då har vi tagit en i alla fall, kan jag ju säga. Direct. Mamma Mia. Mamma Mia. Ser du? Fan. Du kommer ur utan att behöva röra dem, för de är ju... Ring nu då. Ja. Ring nu då. Ring. Ja, här är bara att börja chatta. Ja, men bomber också. Jag har gjort direkt. Bra. Ah, man kan det här, vet du. Det här vet du. Ja, vi är player. Yes. One more raggy for the room. Okej, nyckel, ser du? Ska vi gå här nu då? Vänster eller? Kartan vill du ha. Ja, men det finns några mer grejer här. Jävlar, vad är nycklar? Ja, det vill man ju ha ihjäl alla helst. Men ska vi göra det? Vad är det här, bomben? Pi är det bara. Rätt i ögat. Han öppnar. Nu. Och så här är det svårt. Ja, det jävla flyt på bossen alltså, kan jag säga. Och han tog med. Det är lite pilar på honom. Jo, han fick ju ont igenom. Ut med. Spam! Jaha. Här är nog 3 då. Hade vi nyckel hit också, men jag går hit först. Jag kan följa boken här. Spectacular Rock is an entry to death. Ja, det är ju den man spränger 9 med. Tror jag de menar. Det tror jag. Alltså, är det inga andra pilar man ska ha till... Ja, vad gör boken grus, vet du det? Fan har man den till? Jag tror att det är en till grej man kan få här. Jag vet inte vad man har för nytta av boken. Man ska ha andra pilar för att döda nians boss. Ja, du får guldpilar, men den får du i nian, va? Ja, det får man. Nej, det här var ju
ingen minne. Nej, inte jag heller. Vi fick ju typ en bok här. En bibel typ. Ska vi gå upp där eller? Var det ju nyckel åt andra hållet med? Kanske vi ska ta varje nyckelrum i ordning eller? Vad är nyckelrummet? Jag går ner. Har du menat att jag gick för långt? Nej, jag tror vi hade ett rum. Det här då. Vi går tillbaka ett rum till då. Det är säkert något. Har du gått tillbaka? Testa, gå tillbaka jätterunt. Bomber får vi ju så det är... Ja, hoppar han ner på den. Nej. Fan! Ja, jag såg det bort med. Vad fan, men vi missade. Jag vill kolla här då. Är det svar här? Annars så får vi ta det. Ja. Det här är fan ingenting. Ja, vad fan, såg jag syna alltså, tydligen. Bomber. Ska vi... Du kan lägga tre, en bomb där så träffar alla tre där borta nu till exempel. Då får vi hålla rundan också. Har vi ingen medicin? Dummar är den, är det? Ah, ja. Ja, det är klart. Vi köper ny. Ropis kan köpa, vi alltid... Köpa, köpa, Ropis kan vi alltid forma, vet du. Vill du spela lite, eller? Ja. Vill du spela lite? Why not? Då har vi bara då. Aj! De här jävlarna som flyger, men de blir man ju galen på. Ja, jag vet det. Går vi hit igen så vi går klart där då. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Det är bra. De hjälper det garanterat. Ja, vi ska... Får man något om man rör eller kommer de kanske bättre att ta hand på? Har de med att de har bra? Jag tror, alltså jag tror pil, en pil på dem så är de hasta la vista. Och fan gick vi här upp va? Ja, det var där han såg den en gång. Här var ju nyckeln. Var det den jag tänkte på då eller nej? Kunde man gå ner här? Har vi gått? Alltså, nej, vi tar nycklarna. Jag vet inte vart. Jag dödar den för att... Är med medicin. Där kommer den bli. Jag får ihop de jävlarna. Fel knapp. Wrong button. Svinahede! Det är så äckliga, de vänder sig direkt. Det är för att man har de här jävla kulorna med, vad fan är det? Så får jag ingenting. Man är nästan förbannad på. Man blir nästan förbannad alltså. Äckligt programmerat, undrar man kan... Nej. Här är jag säker på att man ska gå. Jag är nästan övertygad. Vi kör här nu. Vi kan inte vända nu liksom. Det är bättre. Vi har ju
Och så dör de. Pilen. Kan den vara så jävla bra som jag trodde. Det är bra. Men långt sådär. Du har en kvar. En. Är det två kvar? Pilar. Nej, kaniner eller vad fan är det? Vad tänkte jag? Just det. Kaniner, vad fan är det? Nej, men det har... Vad är det då? Är det... Katter. Som hoppar. Fan vad det är. Den vill vi också ha. Ja, det... Tänker vi kommer behöva köpa meds sen. Ja, då har vi en så länge pengar. Bomba det vänster. Tack och tack. Men om, kan jag få ta den? Hopp med. Kommer jag ens behöva göra detta? Jag bara får gå tillbaka. Jag tror att man får bomba där. Vart? Där till vänster. Jag tror det. Men jag har säkert fel. Åh, fel. Då testar jag fan bomba överallt. Upp är det nu då, får vi se. Jag undrar om det finns sånt. Åk till jobbet om 10, men sätter på lite lörka här och där. Tack ska du ha, Frannam. Tens enemy has the bomb. Ja, när du farmar menar han då att tionde, var tionde du slår ihjäl har bomben. Aha. Och? Ja, där var det. Eller draken. Ja. Var meningen att lägga bomben där? Nej. Jävligt så va? Inget med det, det kan jag säga direkt. Ja, nu va? Det kommer det göra. Mm. Boom! Har vi tagit allt här då? Jag vet inte. Men har det något mer än... Nu tar vi varandra så vi får lite glamusik. Ja, Krockan! Hej som fan! Hur är det, Matsons? Det är bra. Det är bra. God fri. Av alla hjärtan i alla fall, det är inte fel det heller, va? Det är något annat. Vi ska ha... Vi måste ju ha... Frågan är om du får pilen i... Känns som att man missat någonting. Åttan så enkel. Är någon som vet den här boken vi har jämte flotten där? Vad gör den? Det är en till grej där vi ska ha. Men vi fick den fick vi i det nu. Men jag undrar inte om det är mer grejer vi ska ha. Nyckra till, annars är det bra. Görres är den där registrerad. Perfekt. Det är bra. Men man kan få en röd ring med va? Ja. Undrar inte, den finns åtta då? Fick ju boken åtta. Ja, men tror inte det finns någon mer grej åtta? I sjuan fick vi både fler bomber och... Vad finns den röda ringen? Är det någon som har koll? Är det åtta? Book of Magic heter det. Ja, det är att man kan skjuta säkert med den här, jag tror. En. Den kan man ha med att skjuta med. Ja, men den kanske är mer skåda. Ja, nej, det blir att det blir eld också. Ja. Det är det som är. Ja, det kanske är en affär åtta då. Men vad är röda ringen? För den finns ju någonstans. Den, jag tror vi ska ha den. Vi vill ha den. Ja. Röd ring. Röd ring. Röd ring. Ja, det är ringen. Nu ska jag kolla. Ja. Han kollar på ringen då. eller så får vi googla. Ja, gör det. Jag är inte på. Röd ring. Det här är närheten. Röd ring. It's found within the final dungeon. Aha, du får röda ringen i level 9 då alltså. Och
pilen, den får man också. Det är alltså ring och pil i sista. Då har vi tagit allt i åtta nu. Ja, jag tror inte det var. Det känns ju ändå som att man har missat. Men då är det inte det. Det var så lätt med den. Löjligt lätt. Ja, men då går vi till nya då. Då går vi till nya. Ja! Det var en vann. Det är ju där över, va? Nej, men vi ska ha en medicin först. Det ska vi ha. En röd, rejäl flaska medicin. Måste säga hej till Scarf. Scarf. Hallå! Vi får hämta det först. Det är lite stökigt bland mina emotes nu, för jag håller på att ändra dem. En del av de gamla kommer hamna på Frankie Faces. Även tier 2 och tier 3 kommer hamna där, för det är... Han subbar inte så högt, så är det bara. De kommer hamna på Frankie Face plus andra jag byter ut då med tiden. Här. Dessa ligger till exempel här nu då. Den... Har hypen kommit hem? Nej, det har inte. Hypen kommer läggas in här också. Boom. Det är långt. Nej. Hypens för ingen medicin. Han är där bort. Alltså nyktra till. Var det party igår, Kroka? Oskafton party. Det var jävligt lugnt. Ja. Spelade kart, drackla 4-5 öl kanske. Alldeles lagom. Ja. Alldeles lagom. Men om det är en liten whisky och kaffe där. Jag blir lite onsdag. Liten whiskypinne till kaffet. Ska du också ha whisky eller? Ja, det vill jag ha då. Vill du ha whisky? Ja. Det är inget... Då ska vi se då. Nu ska vi se, vart var det? Någon var det här? Gått fel nu. Nej, jag har nog gått fel. Vad fan var det? Jag har inte hittat. Jag vet inte om jag är någonstans. Var är jag? Ja, men jag kommer inte rätt. Här är du inte heller. Fan, är det den här 80-tals-pannbanden? 90-tals. Ja, 90-tals. Thank you, Braxel! Ja, du får hjälpa mig nu, tror jag. Jag vet inte hur jag är. Du är... Fel.
ska, ja, du ska till, nej, du ska ner. Ner. Ska du höjer läget på axeln? Det är bara, det är bara kött där. Ska, Fan är vi? Jag vet inte det. Du ska ännu längre bort. Du ska ju upp till så du kommer så du får bäcken. Du ska förbi här också. Du ska ner. Ja, så går höjer. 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 Vilka är vi ska? Jag smakar på min. Nej. Jag dricker inte. Ja, det blir det, vet du. Fixar dem med grus, vet du. Men över här. Speedrun strats. Upp. Vänta, vänster. Vänster upp på trappan. Var det där jag gick vänster, ja. Tror jag. Vänster. Om jag inte helt ut och se. Nej, vänta. Fan är vi nu? Vi är där. Ja. Jag var där förut. Vänster. Boom. Det var inte alls det. Har vi det? Ja, är det med Braxels då? I värsta fall köper man en ny. Man skiter ju pengar precis. Det räcker ju att köpa en ny Joy-Con i så fall. Men det är fan, det ska inte behövas. Det är klart de lagar den. Helvete. Jag höjer med en whisky och grus. Den Norrland, ja. Norrland så räcker vi igår. Skål, Scarecrow och alla andra. En liten whiskypinne så här till Zelda. Ljus höjer med ingenting. Blir inget med det. Det kanske jag. Du kan inte använda Elstavos. Nästa i alla fall så vet vi om vi tar någon skada på dem. Gör det inte. Nej, gud, du var på panik. De är inte roliga, men man kanske ska döda dem. Ja, nu kommer jag ut. Jag tror du tar fram boomerangen. Hate. Just love, just love. No hate. Oh, ja. Bra. Boom. Mitt hjärta drömmat på någon. Handlande våfflor eller vad är det? Drack en öl i natt när jag letade kvittor. Ja, man letade väl ett rum med det, lite. Det var nytt. Men det var ingen aning om. Var det en, ja. Någonstans ska man putta på block och grejer. Det här kommer ta tid. Det här är skitlurigt att hitta. Jag hade Linus fick hjälpa med senast, vet jag. Ja, han är duktig på Zelda. Eller så kollar han upp YouTube samtidigt som spelar. Han det bästa fall får man väl göra det också. Men... ja, vi kan ju börja här direkt. Och bara testa bomba. Nej, det tror jag. Det är skit. Jag är, nu kommer jag att testa. Man får ju köra uteslutningsmetod på alltså. Inget för hörnarna med bomba hörnarna. Det funkar inte. Det kan jag säga direkt. Känns som vi är längst till höger på kartan så ringer det och bomba åt höger. Nej. När man är gå uppåt nu då. Här är ju inte så. Vi får bomba här också då. Ja, jag vill bomba ditåt i alla fall. Jag får boomerangen fram. Boom! Den här sann... hade rejsan. Bara hugga på dem här. Ah, shit! Ja, man kan slå över.
Ska vi testa att bomba här också, eller? Ska vi testa att? Har du? Jag sa inte. Oh! Men nu, ja, men har vi bombat här? Det här leveln är kaos. Kaos. Gå ner, gubben. Vad ska du göra nu då? Ja, det är bara fortsätta. Då får vi se vad det här leder med. Alltså. Känner jag. Känner jag. Ja, men vill om det här ett par gånger tror jag. Nyckel har vi tre stycken. Tofflor. Jag får bara ingenting. De är snåla. De bara... Jag tror man kan bomba över allt nu. Vad man... Alltså. Det måste... Det kan vara liksom... Nej, jag tar en sån. Man kan få karta och grejer sådana här ställen. Som sagt, vi kan alltid färma upp. Ja, det är myspy. Där! Kallas du för Mattan? Mattan, Mattsson. Jag har många namn. Ja. Ja. Kom igen, kom så. Ängar! Här kan man säkert inte bomba uppåt, men kanske neråt. Vi testar. Jag vill inte bomba till det andra rummet. Det gör inte så mycket. Jag tror att man kan bomba nästan överallt. Än så. Ska vi gå vanliga vägen eller? Jag kan inte bomba i andra rummet då. Gjort det. Var de här jävlarna tillbaka eller? Eller skitsamma. Till vänster här. Ja, just det. Tack. Det är nästan gött att inte gick och bombade där, tror jag. Vi testar vanliga vägen först, kanske. Vad säger jag? Spel här och spel där klara går vi och ringer. Ja, och det är Shadow of Colossus. Det såg jävligt coolt ut. Vad är det fråga? Ska vi gå ner eller ska vi gå höger? Ta höger först och se, det måste vara sista till höger. Här. Och det är alltså... Och det jag tror att man kan... Det är dumt att tala. Man kan... Den är det. Att du trycker. Nej, här är en träffar ansikte. Helvete, alltså. Man ska ju ha något här, säkert. Hallå? Hör för fan snart. Jag önskar ta... Nej. Bomber, och så tror jag att tryck på den så är det till höger. Nej. Inget med det. Nej. Gäller att komma ihåg sådana grejer också. Vi går in där. Go to the next room. Här borde man kunna bomba då. Här borde vara vänster då, va? Här kanske vi får ta medicinen då. Vad gör annars? Direkt. Direkt. Så, klocka.
kan bomba här till vänster. Vi vill testa det. Jag vet någon gång, nej, alltså jag har klarat det förra gången, så var det någonstans jag missade. Alltså vi ska bomba på så länge vi har bomber. Det känns som att man får bomber rätt frekvent här. Ja, det får man. Dorfmöss! Inga problem. Yes. Man förväntar sig att det ska vara något. Oh shit, här är tre. Vad ska vi gå? Ska vi gå ner eller? Ja, gå ner. Vi bara testa något. Annars får vi ha nycklar sen. Åh, oh, Katte! Shit, det är den här skiten. Nyckel, tror jag. Och ingenting! Och vad är meningen med det där? Andra om det. Need keys, sa han. Och även någonstans här. Vi är där. Nyckeln går dit. Frågan om vi kan spränga. Vi testar. Fan, alla nycklar, det är ju sjukt. Nej, då får vi gå tillbaka. Jag efter kartan är ju bra också. Ja, karta, nycklar, det är det vi... Nu har du tagit ta stryk av dem sen. Ja, och där kom vi där jag... Testade vi att spränga här, det gjorde vi. Flesta de har vi. Next room. Is. Ner då kanske? Kommer ner. Nycklar till. För, men vi dödar dem här. Kan droppa en nyckel. Inte ens ut. Testa. Droppa på alla stenar. Block. Nej, det är skönt. Men jag vet. Du vet. Jag vet, man får ju oändliga nyckeln någonstans. Man master key. Man får, ja. Den man får. Den får man ju här. Är det här eller måste man, eller var det åtta man får den? Ja, det är ju roligt. Här dödade vi förut, men vi gick aldrig ner. Här också. Aldrig utan att dödat. Jag måste testa. Mamma, ja, men man måste öka tror jag. Öka. Vad är det nyckeln i den var? Oj! Här är ett hopp. Nästa, bra! Arr, i havet. Nu är frågan vad vi... Kompassen, det var ju gött. Är det möjligt man kan bränna också, men vi har inga bombs. Då har vi fått den i alla fall. Okej. Okay. Upp, då kommer ju stenar här snart. Då har vi fått kompassen, det är kartan vi ska ha. Här testade vi aldrig att spränga heller, va? Eller ner, va? Hit, ja, men de är ganska härliga och döda. Tack för att du har. Vi tror man är det.
Oh. Jag har inga bomber. Här kan man säkert också spränga. Kan ju vara på kort. Ja, så kan det vara. Oh, fastnar nästan i volten. Jävla cash bara! Här kan man, ja. Samma nu. Behöver egentligen bomber. Men sen elar så även man dör, så de ställen man har bombat, de elar bombar. Ja, de är bombar. Så det liksom kan man sluta sen bara. Ja. Det är rätt behagligt. Annars hade man ju tvärglömt om man hade varit någonstans. Ja, det är ju det. Här har vi inte gått igenom, tror jag. Gick ner direkt. Men där har vi varit till vänster, det är upp då. Ja, det är där vi kommer ifrån. Nej, inte enligt kartan. Eller... Nej. Vad fan, vi har ju kartan, eller vadå? Nej, du får hela, eller vad? Ja, just... Den blåa kartan, liksom. Boom! Varsågod. Boom! Men nu behöver man göra medicin egentligen, igen. Yeah. Mm. Nog bara formulation. Men frågan är bara... Bara dra härifrån och gå ner och fylla på livet hos Perrin och sen köpa en flaska. Men frågan är om den vanliga nyckeln är i 8 eller om den är 9. Det kanske har varit intressant. Någon som vet rätt av? Där man är nästan, man behöver nog ha den. Alltså, master key. Nej, varför inte? Jag går till det vanliga stället så får jag lite pengar. Ja, det verkar fan som... Det är så? Ja. Tänkte nästan. Det var för lätt! Ja, men då går vi dit igen. Gå till 8. Ja. Fyller på. Det är bra att vi kollar det, så slapp vi hålla på fyttlar med det. Ja, det känns som att vi behöver ha den. En ovanlig nyckel. Ja, jag behöver inte kolla mer så. Nu vet vi att den är 8. Ja, det kändes som vi trampade igenom 8 alldeles för snabbt. Ja. Det gjorde vi med då. Så, nu kan jag få... Liv och Max. Jäklen. Jag har upp lite gamla notes till Frankyface, men de måste bli godkända. Frankyface. Frankyface. My submissions. Nej. Tack för det. Promota vår kanal hos BB. Och gubben till natt. Dun dun. Happy Easter. Kör han promota med då? Titta, vi streamar. Boom.
Var har vi gjort det? Boom. Den. Boom. Kör ni endast via spelet eller använder ni av... Nej, vi har ingen manual. Jag hatar det. Jag har boxen och kassetten här. Men nu kör vi Everdrive på topploader, men... vi båda har spelat igenom det. Jag för 2 år sedan och Anna för 10 år sedan plus. Så, vi sitter inte och funderar allt för jävla länge om vi inte kommer ihåg. Utan då kollar vi och... Backseat är tillåtet. Du märker ju skrik ut varenda grej direkt, men som sagt, vi sitter inte och malar på samma place hela tiden. Det är liksom ingen kul. Inte på det här. Men mycket kommer man ju också ihåg. Ja, det gör man. Sen har vi spelat igenom också, det är bara minnen som sviker. Men jag hade velat haft en manual till detta. Emanuel! Men som sagt, kommer du ihåg vart vi ska nu då? Är det här? Nej. Måste ner då. Där man brände busken till 8 nu eller? Ja. Nästa går ner. Yes. Ja, då ska vi hitta nyckeln. Vi fick inte ens kartan här va? Nej, det fick vi inte. Här kan vi börja med att hitta. Här har vi... Vad funkar? Tror du att vi ska vi kolla det andra rummet först? Det var ett rum till höger när man precis kom in. Gör du inte det? Nej, så typ där inte ens har varit där. Magiska nyckeln, ja. Jag glömmer av att den var i... Anna kom på nog att den kan nog vara i 8 när vi dubbelkollade och det var den. Den är säkert skitlur att hitta, men det ger sig. Det var inga bomber heller. Fionde ska ge bomber. Utan bats då. Jag kan ju garantera. Fick vi någonting förut? Nej. Det känns som man kan bomba. Varför går du till vänster då? För att då kommer man ju så långt. Jaha, nej. Gå, ja, nej. Och tänka om det finns... För det är hållet viktigt drak. Ja. Då får vi nästan ta detta va? Ska jag ta min... Ta kött där, vet du. Ta... Ah! Fan, vad lite liv man får då. Det är för jävligt. Frågan är vad vi... Nej, nej. Jag har märkt. Ja, vi har gått på det jävla håll. Nu går vi... Passera på en vart av rummen. Ja, jag vet. Jag visste. Här kanske man kan bomba. Borde vi inte få bomber ut? Jag tycker vi har dödat mer än 10. Ja, det tycker jag med. Han är bara att köra på. Okej. Kommer behagliga de röda från en dörr av en. Ja. Bransch eller vad de är. Kämpa på! Kämpa på! Hej och hå! Där får vi ingenting där, vet vi det. Var? Kolla om det har varit i båda rummen. Det spelar ingen roll heller. Han är vid draken. Gott.
Droppraten är för dålig, gubbar. Snabbare man vänder, va? Du får skaffa längre svärd, verkar det som. För du står för långt bort. Åh, ja. Jag kanske har vi bombat här, tror du? Jag tog. Jag är inte ihåg. Nej, inte här har vi varit. Det gick jag bara igenom. Frågan är om vi måste döda varandra. Va? Men... Vad är här vi var? Varför... Om vi går till vänster direkt på början. Nu är vi vid draken. Ska jag gå tillbaka? Då skulle vi gått vänster och börja nå. Det var också en trappa, va? Ja, då går vi dit då. Eller var det där vi hittade boken? Ja, jag tror det. Jag måste göra de här. Bajs. När du tar medicinen så dör du bara. Åka den här vägen. Kunde få mer bomber. I helvete vad roligt. Där då! Knappt har vi fullt med det eller vad? Tror du att vi ska bomba här? Ingen aning. Nästa. Då. David, vad skulle jag? Skulle jag gå tillbaka? Gå tillbaka. Inte dit. Men nej, har vi bombat här? Men frågan är det uppåt i så fall? Vad är mening med att bomba? Men vänta nu, då får du kolla kartan igen. Uppåt. En bara de andra har vi varit. Yes, books. Oh shit. Comments. The progress hour. Bombpanel. Centrerat på kroppen så dör jag. Ja, vad det kaffet är. Svan är här, vet du. Säg hej till Svan. Jag säger så här. Jag säger så här. Jag får ju inte bort någon annan förfärligt lite. Men jag råkar bomba visst. Där också. Vad sa du att? Kunde man bomba där? Ja. Tycker jag du gör det, för du har ingen ja, men där alltså. Den bombaren är dödade honom. Ja. Den var, vi har inte varit i det rummet. Nej, alltså. Då går vi dit. Cash is king. Först. Jag kan. Var säker. Arros, arros. Alltså. Va? Fan, vi behöver karta, vet du. Där har vi. Nej. Nu fick vi den. Ja, det var en nia, jag tänkte. Ja. Nej, vi fick den precis. Vi fick den precis. Ja, oh, Hanna, vi missade honom att ställa bort kaffe. Ja. Här borde man kunna bomba, va? Vi upp. Kolla korta. Ja. Höger då? Höger. Eller uppåt. Nej, det är åt alla håll. Vi vill bara testa. Boom. Vi vill testa här också då, eller? Ja. Det var pyr, va? Yes.
Och ett till, va? Gud, om inte den där jävlarna gör så jävla ont, jävla. Åh, ja. Va? Ska vi... Ska vi? Upp! Ja, det spelar nog en av. Vi kan gå tillbaka sen, tror jag. Testar upp. S. Bumpa. Kalle, så får man någonting då. Testa nu att bomba vänster och höger. X. Det är bara bomba där då. Totalt värdelös dröm. Har du planen ikväll då, eller blir det... Nej, blir slappa. Slappa, slappa. Söndags, slapp. Höger. Alla! Här du. Har du dödat alla? Ja, men det kan, du kan ha kommit ner annars. Ja, du kan. Ja, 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 det är så. Du kan... in om du blir träffad förresten. Men det... Ja, nej. Ja, nej. Och ja, ta ut och lätta först, kan jag släppa dem. Kunde du hugga rätt framme, va? Oj! Mother Raid! Mother Raid! The Mother Brain with a big raid. Thank you, man. Welcome! Där! To Zelda Confused. Kolla! Nyckeln! Påskmägg! Så, nu är det we got the key. It's level 9 now. How are you, Mother Brain? And what did you play? Torsen! Welcome everyone from Mother Brains. No success in Mega Man runs. Ah, okay. Speedrunning Mega Man. We are struggling with our memory here in Zelda. I played it 2 years ago and my memory is almost blanked. Anna heard you play it 10 years ago. Ish. Get this on kvarg. Nice. we also eat kvarg. Ja. Med hallon. Strawberry. With raspberry. På min engelska. Strawberry. Maybe there is kvarg with strawberry also. Knows. Frågan är om vi ska ta och köpa oss en blå medicin. För vi har en blå. Men kan du köpa mer? Ja, så att blir det, köper du blå så blir det en röd, liksom. Ja. Do it! Get the blue meds. Pengar. Money. Rupees. Då ska du väl ta. I need to answer Inkeria here. Jag äger rupees. What do we mean? Ja, just det, var så. Okej. Ja, just det. Lägga hals där. Här textar vi I'm talking to Inkeria on the Discord. Sorry for being osocial. Den du fick, är du i... Yes, du är där. Den du fick där.
Men jag vill ha det här, alltså det här med spik, ja, du vet, Sverige-inspirerat. Jag vill inte säga för mycket på streamen, vet du. Ska jag upp eller vad ska jag? Bara inte en kopia av den att skicka, är du med? Men det blir det ju inte, i och med att det kommer vara en annan design på blåskalet. Jag hittar aldrig hit, är det vad är det du ska, är det nian? Nine level 9. Where are we? Jo, du ska... Vänster. Nej, du är fel. Alltid fel. Baka... Down and right. And you can go here also, I don't know. Ja, ah, ah, så var det inte. Left. Exakt. Exakt, tänker jag. Svenskt. Det var tydligt att det är ett svenskt sånt. Can you hear the music? It's the last level, yes. Boom, got in Kyria. Vill jag döda då? Ja, karta. Ja, maybe. They are pain in the butthole. Yes. Yes. Du ringer ingenting. Ingenting. Men look at the map. We can say try to bomb up. Up. Boom. Nej. Let's go. Got the map. Vi har ju the master key now, so we can open every goddamn door. So. Fan, nu ska jag gå ner. Skit i dem här. Mm. Djävuls innes i. Skit i dem. Frågan har väl gått ner där? Ja, det gjorde du, va? Var det inte där? Ah! Var det? Lätt så. Ta map. That we don't have. Det är värt. Längre roll var det går. Go nuts. Up or down. Alltså. Var det inte där vi kommer ifrån? Kommer uppifrån? Eller? Ja, men det är bara det här. Okej. Okay. Ja, det är... Ja, men det är bara där vi inte varit, liksom. Jo, men vi måste ju komma dit och vi behöver en massa nycklar. Ska vi inte gå ner då? Ja, men flumma runt på att det sitter dörrar där det krävs nycklar. Får du att lägga upp, men... Får du gå förbi? Jag kan ju få kartlaga där, vet du. Men kartan syns väl alltid? Syns inte den alltid? Du kommer in ett rött. Den brukar alltid uppenbara sig. Det är nycklar som uppenbarar sig. Kompassen. Gå in där. Ja, jag ska... Ja! What the... Some time to ta medicin, kan jag väl säga. Boom! It's not time to take medicine, I can say. Bra. Ska vi se här. Try to bomb left. Nej. Vi går upp. Jag tror att vi skulle gått in där i den... Nej, de här är ju easy peasy. Så när de tar en, one stab, not 50 i level. In och så. Okej, här kan vi... Try bomb left.
Boom, yes, it's me. Nej. Yes. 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 Oh! Man kan... Jag har testat att bomba upp här, men jag har bombat här redan. Ja, jag tänker också. Därför är det ingen idé att jag tar. Nej, exakt. Ska jag gå till höger, eller? Ja. Jag går ner och vi har sprängt den. Testa, det bara... So confusing. Här tror jag vi ska gå in. Här går vi in. That's right. För det var där vi fick, inte kunde, för det var en massa nycklar. Ja, då kan det vara. Ja, det var nog. Här har vi bombat. Här, we have bombed here also. Jag går ner. För där, vi sa att... Så? Ja. Vi hade inga bomber, vi hade inga... Ja, skit i det. Ja. Ja, just det. Jag tror jag bomb här. Kill the mofos. Hallå? Ja, jag kan try bomb. Ja, bara vänster, va? Yes! Vad är vi nu på? Nej, jag var bara... Ja, bara vänster. Ja. Okej. Okay. We got two directions to go. Vi kan bara upp där om liksom. Du kan ju kolla också, om du kollar där. Ja, det här är... Vart någonstans, va? Free of choice. Det är bara att döda allt. Kill them all, that the emperor says in wipe them all out, as he says in Star Wars. Här då, kan man bomba? Ja, ner eller vänster. Down or left, right. Testa även igen. Nej. Då går vi left. Åset. Har vi varit där? Kolla kartan. Nej, har inte varit. Vad har man sett? Yes! Är det goda här? Amazing. Yes, yes! Nu är det nästa medicin dags! Don't die on this. Det är så kul. Ta medicin. Meds! Det är så kul om man dör. Oh, it's not fun to die. Okej, kan man bomba... En som inte kan gå längre vänster, va? Nej, jag tror inte det. Vi skiter i det så länge. Jävligt till säkert. Oj! Vad gör man med dem då? Det är bara... Bomba är skit. Va? Va? Här är... Ah! Sweetspot! Sweetspot! Ah! Asbra, nice. Okej. Bomb test right. Ja. Nix. Testa gå. Damn. Ensuring that the Swedish Twitch takeover goes according to plan. I forgot to say hello. I need to say hello. Hello! Hello, peeps.
thanks again for the raid, Mother Brain. Jag tror inte man kan bomba det. Nej, det går över. Eyes of the Skull has a secret. Ja, men ja, det behöver vara kartan, för det blir en skalle så här. Men det blir en skall. Då ska man till... Rör du dem eller? Ja. Det är som om man inte gör det så kan man missa något då. Boom! Ja, just cash, cash. Korta. Okej, okay. Ja, det är ju litet som är... Ja, det blir en skalle till slut. Det har varit väldigt lite ner till vänster sen, men... Ja, det kanske är man ska gå sen. Här är ju... Uppåt, testa. Upp. Och vi ner. Ner. Let's go down. Du är här igen. Till vänster då, för det var ju väldigt många... Nej, jag måste gå ner om det går. Jag vill gå höger, ja, och ner då. Jag tror det. Jag har missat något. Kolla igen. Va? Där har vi varit. Vi går ner. Går vi dit, va? Nej, inte där. Här tror jag vi kan bomba någonstans här. Did you take damage on the bats? Ja. Antagligen. Antagligen. Okej, då... Vänster och höger då? Ja. Behöver vi utesluta. Yes. Very good. Här kommer vi upp under här, eller? Testa sen bara. Man kommer ut på den lilla öngrejen. Island. Burn! Okej, då går vi upp bara för att göra det. Där har vi varit, men jag antar att man kan gå ner sen igen. What's the point here? No point. Eller jag dödar dem. Vill du spela lite? Tror att det inte går på tid? Nej. Han är trotsig. Där har vi i alla fall bomba. Neråt. Neråt. Vad undrar han? What? Det var helt meningslöst då. Totally pointless. Här testar vi... Vi testade det, va? Ja, vi testade det. Prövade vi inte det? Neråt meningslöst. Ja. Det är som vi behöver... Ha kartan. Alltså, we need to go left, ja. Down. Somehow. Oh my god, this level is so confusing if you don't know the way. Där har vi testat med, och det är ingen idé. Vad kommer när vi gick här? Här, upp kanske då?
Här har du också testat. Ja, då ska vi ner. Du går långt ner i går. Det här har vi inte varit uppe i alla fall. Det ska vi visst vara. Ja, det var flömmar runt. Just okej, labba. We need a map, old man. Give us the map. Det här kan jag inte ens... Gå ner. Det här fattar jag inte alls. Jag brukar öppna sig. In och ut en gång till. Ja, men det är... Man kommer från andra hållet så stänger den så bara. Aj. Hallå? Ha! Nej, vi får ta oss tillbaka. Alltså, we have missed something. Jag börjar gå tillbaka till början då, så. Jag kan inte gå ner här heller. Har vi stack? Gå upp här nu så kommer jag alla dit, va? Let's try. Där kommer jag bara dit så kommer den stänga sig, eller hur? Nej, det kallar man inte blivit, eller? Nej, det har jag aldrig varit med om. Iklan... Där då. Där, där den kommer på fel. Då blir det... Cash! Gå ner, har vi inte vad? Har vi inte med för början? Nej. Vi testar bombar åt det, eller? Ja. Men prövar det vi är. Det känns som det är ö, alltså, ja. Här har vi gjort, ner har vi gått. Känns som i tillslag vi går in. In circles. Ja, men jag tänker att man kan komma på hur man kom. Det är bara där vi någonstans, we did go down in i trappor. Jag kommer ihåg, vad fan var det någonstans? Men det är väl där vi inte kan gå ner nu då? Här är ju, okej. Okay. Det har nej, vi bara, här är vi. Nu är jag bara bli irriterad. Nej, det blir inte. Come on, you can't blast down here. Nej, och där kan du inte. Nej. Nu är bara uteslutet alltså. Nej. Inkognito och... Detta har jag verkligen börjat. Ja, helt sjukt. Vi kommer inte tillbaka, det är det som stör mig. How do we get back, peeps? Väldigt bra fråga. Ja, jag håller med. Här är det. Här går du tillbaka. Visst är det hela tiden. Ni har ju hållit här. Vi testar att bomba upp där. Ja. Ja, men jag vet att vi har gjort det. Ja. Ja, testar överallt. Och flera gånger det fallat. Ja, det fallat. It takes 50 bombs, maybe. Hur ska jag veta det? Du får ju ta reda på det. De här behöver ju inte...
Frågan är var vi är nu. Är vi där nere? Vi vill ju till vänster helst, va? Ja, vi ska börja från början. Lilla as. Ja. Nu matar jag bara. Kan man säga. Packat med fel gubbe, kan man säga direkt. Skit! Ingenting. Undrar om man kan öppna någonting. Vi måste testa vända block. Inget jag minns heller faktiskt. Nej. Nu, okej. Okay. Upp har vi gått där. Kolla var vi kommer här. Bombat. Åtta de där. Waffles. Waffler. Testa bomba där om det går eller? Jag glömde till med vilka lock jag har. S-Fry-bomb ner. Ja. Det här är meningslöst. Var kommer från? Upp eller? Upp. Så tänk, gå till höger här. Det går att man innan man dör man kan hitta kartan. Find the map. Det ska vara en röd ring och vi ska ha pilen. Det är massa grejer här. Ja, jag vet. Två grejer. Asså. Ja, hur kommer du? Har ni tappat det eller? Jag har tappat det. Det här är lustigt. Åh! Oh. Jaha, man kommer ändå. Neråt då? Det där. Inget med det. Uppåt var ingen idé, va? Nej. Ta ner och vänster. Vi går ner. Vi går ner. Vi går down. Här kunde vi inte bomba. Okej, okay, nu är vi från början. What are we missing? Vi hade mycket mer dörrar med nycklar förut. Här vet varför. Vi kan gå och bomba. Inget med det. Frågan man behöver ha ihjäl av. Nej. Ja, man får karta, men det är ju kanske som du... Kompassen kan man få om man har dödat. Man har... Ja. Asshole.
cashen och det kommer du säkert coola. Ingenting. Bomba uppgick inte. Här är så. Här var jag. Oj. Jag vill testa bomba upp bara säkert. Jag kommer inte ihåg. Don't remember. Ja, så kommer vi där då. Där ska vi nog inte gå. Nej, där går ju det där ända än så länge då. Ja, vi får testa. Katana! Vad här är jag? Nej, ja, alltså det är helt still. Jag har fattat vad du ska. Du är bara istället snart. Tappar jag det alltså. Vad är det vi missar? Är det någon som vet? Så, alltså, please. Kom igen. Något missar vi ju. Praxel, har inte du spelat igenom detta nyss? Det har du förträngt också. Jag är fullständigt förträngt. Annars får vi kolla upp, spelar du? Vi ska på toa. 3 år sedan. Ja, det är 1 år längre än mig. Men du är ung, du borde ha bra minne. Jag vet lite vad man ska. Ja, men hinta då. Försöka få... Vi måste ut och få medicin. Ja. Okay, we have tried a couple of life now. Nu ska vi se. Speedrunnen går i alla fall igenom vänster där du gick precis och ner för trappan, tror jag. Okay. I'm gonna look up the map. Now I have spent 3 or 4 lives. We have tried now. Fan, jag har en massa pengar. Jag kan säga level 9. Walk through, nej. Om vi tar map då, vi börjar med den. Map. Vad massa pengar. Säg när vi kommer tillbaka. Mappen är upp till höger i alla fall, det kan jag väl säga direkt. Är det så? Det var ens vart där. Rang
spränga. Okej, vi ska upp där innan. Där får vi kartan. Kartan är ju... Kompassen har de hittat. Jajamän. Okej. Den här kartan går inte att fatta liksom. Längst upp till höger är ringen. Okej, kartan är nedanför. Där har vi varit på den jävla snubben. Go to the next room. Där har vi varit. Där har vi varit. Ja, men jag vill inte spoila allt, men man måste, alltså det, vi måste ha progress. Men sprängde väl det här, så man kan spränga där. Du får ju inga pengar, vet du. Inga cash. Du. Jag vill ha pengar. Nej, det ska ju inte... Alltså jag vill inte ha hela kartan, för jag vill veta när vi fastnar liksom. Ja, det är ju det. Man liksom, jag tappar vad man har varit, man bombar på samma ställe och grejer liksom, man måste komma vidare. We must have some progress. I don't have patience for it otherwise. 5 ynka rupees. Rupees, 5 more. Or more. Ja, det var ju den där och den kan vi spara. Ladda ner bild, yes. Vi har varit där uppe, vi ska... Där den jäkeln är, så vi bombar ner. Vad höger. Jag har ett block, det är en massa block vi ska putta. Vi ska upp där vi var i hörnet, du vet att vi inte kom någonstans, där finns det grejer. Där finns det grejer. Svaskiga, det kan medicin finnas här, eller måste jag gå tillbaka? Det är inget med det. Öppen dag. Värmerungspizza, det låter gött. Ja, det låter gott. Ja, jag har en karta på level 9 nu ifall det blir för jäkligt. Du hörde inget. Ja, upp till nian. Upp till höger ända så kan vi se. Inga parering, Kirja.
vissa spel, och det här var ett spel att som sagt, kollar man upp, vissa spel kollar jag inte upp. From game to game, I can say. Kolla upp spelarna, dela fusket. Klart. Och inte kolla upp, vi kan lägga 100 timmar eller 9, det gör vi inte. Jävla kul är det inte. Upp. Ska vi in i den där? Ja, då ska vi ner den. Fattar du det som? Ja, det var någonstans där. Där. Let's go down here. Awesome. Följa John liksom. Awesome. Okej. Let's go. Let's go. Alltså resospel är ju ganska otydliga att man ska, så tycker det okej att använda så. Ja, det är det faktiskt. Det är, alltså, de försöker ju undvika det till viss mån, men till slut blir det alltså, ska det här vara roligt både för oss och er, så måste man komma framåt. Visst, det kanske är jättekul att sitta och kolla på folk när de färfastnar, men då hoppas jag roligt till slut. Ska vi nu då? Ska vi se! Och nu går höger. Rist. Vi ska rätt igenom. Nu ska vi, we're gonna find the map. Bio 1. Fan är vi nu? Nej, nej. Är vi nu? Här är vi, ska ner. Just down. Här smakar de bombarna lagen. Här, det här hittade vi inte sist vi var här. Ja, men vi var vatten. Fast vi har inte öppnat dem. Nej. Det var första gången jag var här. Nu lägger vi den åt sidan lite grann. Bomb right. Glitcha är fusk, men det är för speedrunning. Men klart, då lurar du spelet, så det delar fusk på ett sätt, tycker jag. Det är ju något annat egentligen. Kunde man gå längre dit? Jag trodde inte det. Jag lurar mig på kartan, sen är det några block som du kan putta sen. Du kan do it! Exploita buggar, ja det är fusk. För inte att fuska, då ska man ju spela helt blint. Och inte bugga, inget sånt. Nästa punkt. Ja, nu ser jag att den är... Ja, okej. Testa att bomba uppåt då. Ingen foxtrott eller bugg. Jag vet att ringen ligger längst uppe i hörnet. Där har vi ju fuskat då, va? Han kan det vara putta eller bomba, det kommer inte ihåg. Frågan är vad vi ska spela för nästa spel. Vi kan ju klara detta. Jo, men det är ju grejen, men nu om vi kollar upp, det är klart ju. Det är läge att ta medicin. Kommer du, jag tror. Samma knappen. Vet en gång gjorde jag det när jag spelade. Jag vet inte om det bara är Link to the Past eller om det är... Då dog jag innan jag fick medicin. Ja. Okej, då testar vi putta på grejerna först. Nej, jag tror inte det. Ska du bomba? För att det har aldrig gått att... Ja, vi kan testa. Det går bra.
balansen för vad är inte det bästa. Och så var bombar då. Är vi fasta? Okej. Vägar du? Grantas! Ja, det är gott att bli av med dem först, känner man. Han sa nu häcken inte heller roligt för det. Got the ring, man. Nu är alltså pilen kvar. Och bara lik. Bossen är ju det där. Då har vi... Fast att du är uppnycklar där, så vi går ner där. Ja, ja. Nu väntar vi ett tag innan vi kollar upp bilen. Alltså. Då har vi tål med, va? Ja. Det tål vi nog med. Ja, det gör vi. Det är ju behagligt. Det är behagligt. Det man kan spränga till vänster. Jag har ögat där. Det känns ju helt logiskt. Måste... Nej. Högra. Bombs, kolla var vi är. Har vi varit? Yes. Då är det neråt. Gud, varför man rycker för? Meningslöst. Är det någon mening att ta de här? Nej, nyckel behöver inte ta. Ta en masterkey. Gå ner då. Den är väl längst ner här. Testa neråt. Nej, det är bumbus. Downus. Nej, då var det bara nyckel här då. Ja, totalt. Ja, vi behöver ju, alltså... Boom. Där har vi också bombat till vänster där. Var det inget där? Nej. Till vänster då? Vi borde tagit, ja just det. Vi har tagit både ringen och mappen. Så det kan inte vara med här. För liksom. Kan inte putta på något där eller? Let's try. Gjorde det när vi var i mitten där. Ja. Bara gå åt det. Inget med det. Heller. Det är till vänster då. Biu, biu, biu. Jag är tillbaka nu.
jag gå tillbaka ja, här? Ja, jag tror det. Frågan är om vi delar något block någonstans. Ja, då går det. Och vad var det du snackade om, Braxels? Var det... Snackade om något där förut? Vad var det du sa? Du är alltså där. Ja, okej. Hur kommer man över dit? Varför hugger du inte för? För att... Ja, du hade den. Ja. Jag tänkte... Roligare. Nej, nu vet jag. Nu går bara latcha jag bara. Ja, nej. Vi får kolla upp då. Ja. Vägens ände. Här kan man latcha runt länge som helst då. Så. Och inte. Där. Här är Jonas. Jag har fattat att du var skämma. Hur kommer man dit? Jag har fattat ens kartan. Här var vi där. Här börjar man. Går upp dit. Boom. Det är för dit. Vi ska ända upp dit. Det måste upp dit igen. Man är in där. Kommer man ut där. Kan man upp? Go to the next room, kommer du ihåg det? Ja. Längst upp till höger nästan. Go to the next room och där missade vi något givetvis då. Såklart. Kartans makt är som pennans... Bara det att jag ska komma upp också. Jag är i mitten, men jag kommer inte upp. Vad är du nu? Where are you now? I mitten liksom. I mitten liksom. Ja, du får gå ner liksom. Ja, just det. Ja. Här är ju något. Ska jag in? Ja, det är fint där. Let's go down. Yes. Yes. Upp, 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 upp. Rist. Sen ska vi då höger. Upp. Left. I'm the GPS of Zelda. Här har vi någonting. Här är det. Kan vi lägga bort den? Man puttar ju upp på dessa alltså. Hjärta. Ja, snygg. Det sprängde jag bara. I can't remember. Det är jättekonstigt. Varför? Ja, vi did miss it. Nej. Okay.
Här har vi inte varit, kan jag säga. New rooms. Ska du ta upp först då, eller? Ja, testa. Test. Nej, jag har det. Ja, jag vet inte. Jag kan kolla, men... Jag dödar skitarna. Eller till vänster då? Ja. Nästa vänster med. Patra has the map. Det har vi redan tagit. Nästa bomba vänster. Left. Nej, nu klar. Tveksamt. Här vänster då. Har vi varit neråt? Nu är vi längst ner och det går in. Frågan är om man gör bort sig när man går dit. Jag vet inte hur det är. Det är kanske pilarna som är där. Test. Test. Jag är lite in. Måste jag vara precis där? Eller är det? Men det går ju inte. Nej, du får ju gå ut. Jo, men då dör jag ju. Nej, det var ju vad då dör. Du är medicin kvar också. Boom. Nu har vi kommit nu då. Även nu. Där nere. Okej, okay. Nu går det upp. Det här, det är det. Jag har varit här. Känns så. Kolla, jag har fått här. Nej, vi går på höger också. Har vi inte varit här inne? Det är ju där nu. Där har vi inte varit. Nej. Att det är ut. Boom! And it's so exciting. I'm här har vi varit, tror jag. Ja, vi går inte in där. Kolla kort. Ja, då är det bara att gå tillbaka. Let's go back. Thanks for the follow! Men har vi varit... Har vi gått ner där, tror du? Gaming Retro. Thanks for the follow. Har vi varit där, tror du? Nej, I don't think so. Här är ju något. Nu är det med. Och man kan bomba upp här. De testar bomba direkt. Let's bomb. Yes! Yeah.
good. We get nothing. Inte tog. No hearts. Här. Yeah, I know, Winker. Kan man också putta på något? Något super long FSX. Ja, precis. Garanterat. Ja, det är de jävlarna igen. Man tänker på det man spelar själv. Boom. Okay. Jag tror att man kan ta den. I den mitten kanske. Middle block maybe. Yes, books. Han är bara någon tid döda. Ja. Så nu är det din tur. Ja, vi vill inte fan gamla. Är det bara draken var? Last boss. Bara. Only we need to find him also. Men nu har vi ju karta och kompass. Vi bara följa raka spår. Ja, precis. Jag tror vi ska ju tillbaka, eller? Ja. Ska vi testa bomba här? Det här är ingen idé. Let's go down. Inte använda bomber på dem. Jag ska överkurs. Overkurs. Du här. Nu är vi här. Upp. Gick vi upp förut? Det har vi inte gjort. Ja. Well, man måste ta koll på dem. För ja, för att upp den ska öppnas. Komsi, komsi! Mm. Hallå, Purjo! Läget! Läget med Mr. Purjo. Lök. Mr. Purjo, lök. Nej, det är faktiskt bara Purjo. Ja, här är nyckel, så vi går dit direkt, kan jag säga. Här är ju inget åt vänster, men kanske åt höger. Vi testar. Och så här direkt. Och inte. Nej. Här är något, tror jag. Oh, klockan! Oh! Yes! Ja, den gick ju ändå. Yeah! Akta dig! Gott att höra! Det är fint med Purjo. Mm. Men vi kom ju upp därifrån nu. Nu ska man alltså då bomba här någonstans. Måste ju vara vänster då. Antar jag. Åh, det här är fint. En trevlig söndag. Boom. I Zeldas tecken. I Zeldas tecken. Vi har nog närmare oss snart. Jag har got the feeling. I got the feeling. De här jävlarna. Au!
Men solarna är obehagliga. Ja, vi går ner där. Ja. Orfmöss! Låt mig vara. Ja, den här grejen är du bättre på. Jag står alltid för nära. Die, assholes! Yes. Nu börjar det hända grejer här, annars tror jag. Eller vi är blåsta. Jaha. Då får du ta... Nej! Jo. Fram. Jag kommer... Här har vi guldpilen. Ja, det har vi. Jo, silverpilen har vi. Okej! Vänta. Ja, men jag kommer dö. Nej. Det är ett. Ett skott på han är det. Nu ska vi... Måste ha lite... Det händer ju ingenting. Har den flippat ut? Varför... Den funkar! Okej, är ni med då? Nej, men jag... Nu kör vi! Nej, men du får göra med sådana prestation... Ganon is going down! Prestationsångest där, känner jag. Sveriges! Vad fan är han då? Han kommer fram, då får du vara med bilen. Nej, men snälla! Men... Men gå upp eller någonting då. Eller visar han sig det? Du kanske ska skjuta där han står bara. Exakt. Ja, det är det du ska göra. Jag ska veta var han är då. Nej, varsågod. Nu är du rätt för fel. Var det inte så man ska göra? Här. Antiklimax. Man går där. Ingen aning. Utan att. Många sådana här har vi. Ah! 11 skott kvar. Och inga medicin. Nej, ingen medicin. Det här går ju åt fanders. Kom, man tar. Nej, men du. Upp. Nej. Shit! Vill ni veta? Ja, det vill vi. Ska man visa här någonting? Ja, man ska visa här någonting, va? Visa någonting? Visa rumpan. Det är ingen GG på det. Slå först. Slå först och sen... Okej. Okay. Nej, vi måste ha medicin. Oh. Ja, fyll på hjärtat eller? Eller något. Va? Slå först och sen... Då blir han synlig. Ja. Det hade jag helt glömt om. Så är det, men han är... Så är det. Men nu ska vi ha 68 pengar här. Ja, det är bara formulation. Ta bort pilen. Och boomeransen. Ja! Det blev en flopp. En flopp. Och Svedlund är, eller där ja. Sveriges, hur är läget med dig? Är du bakis idag? Det verkar vara en hård dag igår. Lady Lunkan. Alltså, we are on the last boss. Han ska bli... Yo, Morales! We are on Ganon. We just need to farm a life. Pengarna. Det är bra sikt, kan jag säga. Ja. Och kan det bli? Kör igen det här. Kan inte det. Nej, det går väldigt sansat. Det är så det ska vara på stream. Bara öl kan man ta, men... Ja, det är här man kan. Ja.
Man kan slå först, sen komma fram och sen skjuta pilen. Det hade jag helt. Men det hade varit för svårt att träffa honom och inte se. Professional mode is to hit him without only with arrow. We're not gonna do that. Ska jag 18? 18 rupees to go. De här är bra med rupees, tror jag, de här blåa. Come on. Just about work time. Have a good day at work, more or less. Vill Matti göra något med det? Putta. Jag tror jag måste vara tvungen. Yes, vad fan var det? Jag vill bara se vem man. Money maybe? Han vill ha någon annanstans. Det kan du roligt ha allt. Ja. Nu? Vilken ska du ta nu då? Ja, jag får gå därifrån. Nu får jag gå här därifrån. Yes! Ja, jag visste inte att det var. Ja, vi är lediga bara. Ja, fan. Nu har det snart. Måste vidare. Och mata barnet nu. Ha det! Ha det gott, Pörjo. Tack för kiken. Ja, men... Tack för hjälpen. Cash, cash, cash. Ja. Klart. Ja. Och vem är det? Fan, ligger CPU på 22. Han lammar inte. Jag svettade. Ja, då har vi cash. Got the money. Boom. Meds. Yes! Ja, men jag kommer vart man gick också. Nej, får vi kolla upp alla. Men vi ska ju till... Enstrus. Jag ska upp, ja då. Och så är det direkt. Boom. Satana. Satan, det är satan. Okej, hur gick vi nu då? Haha, vi är nu. Sen vet jag inte mycket. På vänster, va? Did we go up? Can't remember, dude. Aj, hej. Nej, vi, ja, vi stack längst upp, nästan till höger. Go to the next room och så åkte vi ner. Så var det. Ska ner den där så vi kommer upp till höger på kartan. 200 IQ. Jag bara, vart man gick. Good question. Try down. Try down. Don't try down. Vad tänker jag med?
fly ner från tak. Ska jag in här emellan, va? Var det inte så? Ja. Jäm. Det har hänt mig också det där då. Jag vill säga, det är oäkt. Gå inte vid dörren. Får du en träff där så åker du ut. Didn't you learn anything for two minutes ago? Yes! Vi har vår own SFX. Nu ska grisen dräpas. Ja, man skulle tydligen slå på honom först. Det hade vi förträngt. Han lekte med oss förra gången. Vad ska vi? Revenge of the... Höger eller tror du? Yes. Jag tror det var ner. Tänk i då. No, it was... Så det är right. Till höger. Icy noodles. Var det en sån där? Ja. Nera. Kan bli down. Ja, på höger. Det var där vi sprängde, vi hade missat. Det kan vara en sån. Var det upp? Blev vi ut på seglar? Jag tror vi är på seglar. Gud till det, hur fan kom man dit? Ja, nej, det måste vara här. Och det här. Let's try. Most confusing level in history of video games. Die M. Just det här i alla fall. Ja. Hoppas vi att vi kommer. Nej. Var det inte kan jag säga. Det var äkt. Det var där vi fick ringen ju. Nej, kolla det. Nu tappar jag det. Nu tappar jag det. How did we get down there? Okej, okay. Boom. Ah, du ska tillbaka. Okej. Okay. Inte dit. Upp. Thanks God. Det är bra, jag slipper lösa på medicinerna. Upp! Jag tror du ska upp här. Ja, exakt. Left. Vi var nästan där. Why? Aski mot gubben. Vad tror du den där? Hela får använda dem. De är direkt. Direkt bara. Fokus, Anna! Fokus! Bra! Very good. Så, nu är vi där nere. Snart. Ja, det var... Nu kommer jag ihåg. Här får du testa det fram. Jag har testat... Testa det, för ja, testa. Jag kommer inte säga någonting nu. Nej. Ingenting på sig. Det är lite roligt. Ja, det är roligt. Hur blir du så? Ja, det är faktiskt roligt. Nej, toa. Nej, det var inte. Du får göra precis som du vill, bara göra som jag säger. Ja, lite så är det. Thank you.
Are you on the right track? Är du på det? Ja, det vet jag. Tror du Arnt väg upp till pilen? Pilen. Jag tar hit. Fan också. Jag dödar dem igen. Alltså jag tror det. Man kommer ju... Är det jag som är ute och seglar? Nej, spela som du. Nej, då kollar vi. Vi kan inte hålla på och vela med det här jävla evigheten alltså. Nej, jag går tillbaka. Jag går ner. Nej. Den! Vad är du nu? Ta fram kartan. Där nere. Va? Där, du ska ju upp. Då ser jag om du kommer dit, jag tror. Upp. Upp, upp. Ja, upp. Skit i dem här. Skit i dem här! Hur är du så för? Vad fan var det nu då? Ja, just det. Upp eller? Vänta, ja. Upp. Lite är jag för långt nu. Kommer du inte ner? Ja, men jag kommer inte ner. Kan du inte gå upp där då? Vad händer om du går upp? Upp kan jag. Ja, men då... Nästa... Right! Var är vi nu? Skulle vi gått? Okej. Okay. Du gick igen för långt upp. Går upp. Åka. My god, what a game. Was yeah. Even busy with the damn map. Vad nu då? Gå vänster då. Nej, du ska ner rätt och sen vänster. Nej. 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 Can only go right. Vad går runt hela skiten vet du? Det är ju för jäkligt att ta sånt. Det är för jäkligt. Fan är vi nu? Nu är vi där. Jag hade gått upp. Jag kommer inte ner den vägen. Nu hade gått upp där. Du måste ju gå så du kommer ner dit igen. Jag vet, men det var ju enbommat. Du måste upp till den, go to the next room grön igen, vet du. Kommer om du går upp. Höger. Upp. Den vänster. Ja, det går ju fan. Rätt fram. Där upp. Du kan läsa kartan själv om du ska vara snäsig. Vill du? Varsågod. Nej, precis. Don't blame the map reader, I say. Vad är det? Vad så var det? Vad är det? På hjärtat, tips från coachen. Ja. Och där får man en ljusens. Okej, now we're not gonna fuck up this again. Nu är vi alltså där. Vi ska vänster. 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 Left.
let's rap the pig. Left. Upp. Det var jävligt långt där. Upp. Nu här, då ska du upp en till. Då kommer vi alltså dit och så chillar vi här lite. Då får... Vänta, och så chillar vi här så här. Nu är där. Nu ska vi upp en och där ska vi vänster. Annars, I don't know. Måste du bomba här då igen då alltså? Eller vad då? Bomb! Ja, vad är det? Jag tar en bomb. Alltså bomba. Ja, men jag... Ja. Tack. Och nu då? Nu är det, får du ta koll på de här. Ja, det är så. Och sen ska du putta ett block. Jag tror jag vågar inte. Don't dare. Ja, det får se om det blir den här gången eller om det blir om 39 gånger. Nej, fan, måste jag ge på dem mat också. Det får de inte. Det får de inte, men jag har dödat grisen. Miss. Banana. Yes. Ja, precis. Boom. Do. Tänker du på det här då? Jag bara slå han och skjuta. Ja, ska vi se. Ska vi, ja precis. Röda och ner i hålet. Måste att det är ändå hyfsat sådana här lättare sista. Ja. Tackar Jesus för det. Där får man den som vanligt. Är det bara för jävla som man får den sist eller? Nu är det dags! Vad är det? Tvåan och bilen. Gå fram där, bilen, ja precis. Eller då, slå utan bara hejkon bacon. Ja! Ja just det, jag hade ju det. Åh, då var det här. Close! Missa precis. Nej, nu får du. Jag blir nervös. Åh, du missar. Jag missar precis. Vad visste du? Åh, det är så skönt. Yes! Vem ska få skinksmisk? Yes! Hearts. Thank you! När du får fundera. Hugg ner dem och så träffar du. Va? GG! Yes! Äntligen! Thanks Link! You're the hero of Hurricane. Ska du dra? Anna säger hej! Hej då! Lite mat till barnen. Strulish! Thanks! Finally, peace returns to here. This ends the story. Happy music. Designer 10-10. 10-10. Thank you, Retro9. Thanks for GG's.
Thanks, Morales. Hej då, Anna. Ja, det var härligt då. Kan vi lägga det åt sidan. Anna did choose that game. Nu då, ja, det är det vi vet. Jag hade lagt upp en grej i Discord, men det är ju ingen som har skrivit. Men det kanske inte syns, jag vet inte. Det är en subscriber-kanal skulle det vara. Men vi får komma på något. Jag funderar på en enklare, eller enklare. Kanske ett... ett SNES-spel, maybe. Another quest will start from here. No, thank you. Two-player... Ah, i alla fall... Two-players är svårt. Man kan köra varannat liv. Jag vet inte om det är något för Anna, alltså. Det blir nog något Mario-spel, som Mario Game. Maybe Super Mario World. Om det är mini SNES, maybe. Donkey Kong, ja, där har du något. On the SNES. Should we start with the first Donkey Kong on SNES then? I know Anna loves those games also. Josh Island har man med, ja. Yeah, exactly. Donkey Kong Country, SNES 1, 2, 3. We can start with... I don't think I've beaten that. Jo, Farmer, hur är läget? Nej. Do it. It's gonna be Donkey Kong Country 1 on SNES for me and fancy. And I haven't changed that yet. I got to höra. Vi ska ändra en dräkt nu, annars glömmer jag det en kerja. Vi gotta look here at Nightbot. I need to take the... Mans custom EC.